Jag har alltid haft en stor kärlek för blommor. Så när jag såg Abaks förgyllda smycken var det precis min smak. Jag blev ganska snabbt kär i snödropparringarna, då snödroppen är min favoritblomma. Jag känner mig helt lycklig när de på mig. De påminner mig om de första snödropparna från min mammas trädgård. Jag har burit dem med stolthet i flera år. De ser fortfarande helt nya ut. Både färg och detaljer är lika tydliga som när jag fick dem. Dessutom komplementerar Abas design verkligen min garderob. Jag fick bra service och rådgivning av Abrask, vilket gjorde att jag fick rätt smycke leverat till min dörr, snabbt och enkelt. Det är absolut inte det sista smycket jag köper från Abrask.